Idag är en stor dag, för äntligen så är den första svenska sparrisen här. Jag fick en kommentar på min förra film om att jag borde prata mer om vårdprimörerna som dyker upp nu, så vi betar av dem en efter den. När man köper sparris ska man helst alltid köpa svensk. Varför? Jo, ja, därför att den är bäst. Det blir godast när det växer här. Om man är osäker på var sparrisen kommer ifrån kan man alltid fråga. Det var lite fusk förra året, det brukar alltid vara det. Men kolla på lådorna så sparrisen ligger i och fråga från vilken odlare det kommer. Om de inte kan svara på det, då ska du inte handla det. Den ska vara fast. Den ska inte vara sladdrig. Om man har en sparris hemma som är sladdrig så kan man ställa den i lite kallt vatten och det kan hjälpa. Men varför köpa en som inte är perfekt? Förvara sparris, det gör man enklast genom att man skär av den nedersta centimetern, ställer den i kallt vatten i ett glas och ställer in i kylen. Klarar sig en vecka. Hur gör man för att få bort det där hårdare på sparrisen? Jo, man bryter. Där den går av, där är den för hårt. Den hårda biten, den sparar man. Man kan frysa den och koka en soppa på sen. Det är jättegott. Grejen är bara att det måste koka lite längre. Och den här biten, den ska ju inte koka lika länge. Och det värsta som finns, det är överkokt sparris. Alltså, koka länge, soppa, koka kort, äta gott. Men sparris som är så här liten, måste man koka den? Nej. Bryt av. Fantastiskt grå. Blir lite tjockare? Måste man koka. Så här liten. Jättegott. För att koka sparris så lägger man den i lättsaltat vatten som sjuder precis på gränsen till kokar. 3 minuter, max, kanske 4 om den är riktigt tjock. Överkoka den inte, för då blir den ingen god alls. När den är färdig, då lägger man den i iskallt vatten direkt. Du kan göra enkelt, häll av vatten i kastrullen, häll på iskallt vatten, i några isbitar, kyl ner den. Låt den ligga så i några sekunder bara. Vad som händer är att kokprocessen avstannar, färgen blir kvar och den blir spänstig och fin efteråt. Det är det godaste sättet att äta sparris på. Hollandaisesås som man doppar sparrisen i. Lite brynt smör i hollandaisesåsen. Ljuvligt gott. Grilla sparris. Den blir jättegod med lite röksmak. Snurra lite bacon eller någon annan skinka runt och stek på. Torskrygg i ugnen med lite sås och sparris till. Men det enklaste nu, när den är så här fin, det är att låta sparrisen liksom leva själv. Koka den, ha på lite parmesan, lite olivolja, lite salt. Det räcker ju så himla bra. Var inte rädd för att testa sparris. Det kommer bli jättegott så länge du inte kokar den för länge. Koka den för kort tid, big deal. Grilla på den lite, kör den lite i en stekpanna för att få den lite mjukare. Det är inte hela världen. Men har du väl överkokat den, då är den ju körd. För då blir det här burksladdret som vi inte tycker om. Testa hyvla ner en sparris i en sallad någon gång. Istället för att skära bitar, hyvla den. Det här var en enkel grundkurs i sparrisätande. Tyckte du det var bra? Tryck gärna på like. Och har du några som helst frågor, skriv en kommentar så betar jag av dem så fort jag kan.